Vi delar upp 8 i 5 moment, snacks, förrätt, sidorätt, huvudrätt och efterrätt. Här snackar vi dadlar och nötter. Dadlar är en universell iftarstartare. Dessa naturens karamellbitar är goda i alla former. Fyll dem med nötter, gör dadelspread till ostbrickan, truffelbollar eller ät som de är, med yoghurt och te. Förrätterna är bäst i form av soppa. Den utgör ett lätt insteg till smakfesten, då den fyller upp magen så du inte löper amok på de tyngre grejerna. Risken är trots allt stor när du går runt hungrig i upp till 22 timmar. Sidorätten är oftast det man äter med huvudrätten eller små mezebitar. Där har vi ris, bulgur, potatis, bovete, pasta och andra typer av kolhydrater. Mezebordet må bestå av små tilltugg men kan ta lika lång tid att förbereda som huvudrätten. Huvudrätten är egentligen vad alla väntar på. Biryani, plov eller pilaf med kött, torkade frukter och annat svårsmält. Full, dolma, grillat kött, kibbe i en alternativet är godare än det andra. Efterrätten är det farligaste momentet. Här har vi baklava, kunefe, ataif, mamul och andra oemotståndliga läckerheter. Verkar som att det är högt aktuellt med det där nyårslöftet om hälsosammare livsstil. Mat är alltid gott, men glöm inte, Ramadan handlar om att kombinera det externa i form av umgänge med nära och kära med det interna, utveckla en bättre karaktär och växa som person. Eid Mubarak!